är det? Vad vill du? Va? Vad vill du? Vad är det? Jag förstår inte vad det är du vill. Vad är det? Är det maten du vill ha? Du är hungrig på maten. Du är hungrig. Vad är det? Vad är det? Jag fattar inte. Vad är det? Vad är det du vill? Jag förstår inte. Va? Va? Jag fattar inte. Du är hungrig. Varsågod.